Var det 75-30 som var på väg, va? Ja, värdetransport 75-30 har lämnat ifrån för 20 minuter sedan. Ja, det kände på mig. Vad fan? Helvete! Jävla idiot! Stay! Stay down! Don't move! Don't move! Stay down! Go! Don't move! 1, 2, 3. The last one. Leave the money. Leave it. Let's go. Helvete! Spring! Med dig! No. Sändning av spaning. Kom då ursäkta och jag måste få ta en bild. Absolut inga problem. Titta, det blir fint. Ja, Bäckström. Okej. Hur många döda? Är det inga döda? Nej, men då är det ju ett vanligt jävla rån, så ring inte till mig då. Jag är mordutredare, jag utreder mord. Ja, ring någon annan för helvete. Där har vi den. Fint att du kunde komma. Ja, om du håller käften bara så kör vi nu. Välkomna till kvällens spaning. Tipslinjen är öppen och med oss i studion har vi våra 2 experter. Allas vår mästerdetektiv, världens bästa mordutredare, Evert Bäckström. Vänta, vad fan? Vad fan gör du? Det ringer på dörren. Hallå, Elin. Sorgen. På min tid körde vi med scouthonnör. Vad vill du? Jag har ringt. Får jag komma in? Vad är det som har hänt då? Det är kod röd. Jag kom direkt till dig så fort jag kunde. Jag trodde först det var en röksvamp så jag sparkade till den. Men jag har inte tagit i den eller så. Med händerna så. Vad fan har du hittat den där? På en öde ö, Ofärdsön. Men det där är ju för fan ett kulhål. Ser du vinkeln? Tyvärr hittade jag inte kulan. Ha. Bombteknikerna har gett grönt ljus så ni kan ta bilen sen när ni är klara här. Okej, bra.
Ja, det är Karlsson. Ja, hoppa nu för fan. Han kan det grejer på gång. Nej, jag kan inte det. Vadå kan inte? Det är ju kod röd för fan. Kod röd? Vadå kod röd? Ja, det är ju ett mord för helvete. Nej, jag kan fortfarande inte. Varför inte då? För att jag har saker att stå i här. Ja, grattis. Men ni har ju för fan ett mordoffer här på soffbordet. Skit i rånet nu, Ankan. Jag har ett viktigare uppdrag för dig här. Spelar ingen roll. Någon måste ta det här eftersom du vägrade när Toivonen bad dig. Jag är mordutredare. Det trodde jag du också var, Ankan. Eller att du ville bli åtminstone. Ja, men nu bad Toivonen mig hjälpa till med det här rånet. Hej, hej. Du, låt mig avsluta det här bara så kommer jag alldeles strax. Vad är det där för något? Ja, skit i det. Det är sekretess. Spännande. Nej, men vad fan. Ett nytt mordfall, Vänta lite. eller? Det var jättetrevligt och du är jättefin. Det var jättemysigt på alla sätt och vis. Vi får fortsätta en annan dag. Hallå? Ja, är du fortfarande kvar? Sätt fart för fan. Nej, jag kan faktiskt inte. Jag har jobbat hela natten. Du får ringa någon annan. Ja, men jag litar inte på någon annan. Fan, kom igen nu. Ja, jag vet inte. Bra. Ring ner mig också för vi behöver en tekniker. Vänta lite. Ja, det blev en riktig rivstart på den här morgonen, Edvin. Så berätta nu då, vad ser du? Jag tror det är en vuxen kvinna. Eller, jag är säker på det. Okej. Varför är du säker på det? För att kranet är helt ihopvuxet och det finns bara vuxentänder. Inget barn alltså. Men tänderna är så hel och fina. Så jag tror hon var mellan 30 och 40 år när hon dog alltså. Och det var en hon? Ja, hon. Ögonhålorna är runda och pannan är rundad och lodrätt. Den är ofta mer bakåtlutad och fyrkantig hos oss män. Har du något mer? Ja, jag vet inte säkert, men skallformen ser inte kaukasisk ut. Utan? Asiatisk, alltså Östrasien då. Typ Kina kanske, eller Thailand. Ja, du lille man. Suveränt. Hur går det? Det var bra att vi kunde slita det. Sa inget om någon jävla båtjävel! Det var ingen jävel som frågade. Edvin blev sjösjuk. Så hans scoutpolare släppte av honom på Ofärdsön ensam. Han fick välja mellan att bli avslängd där eller att bli slängd i, vad heter det? I djuphavsgraven, så jag valde ön. Ja, den där jävla scoutledaren Hackvin, han var ju inte med och höll ingen koll överhuvudtaget. Men vadå ensam? Det måste ju bo någon på ön. Nej, det vilar en förbannelse där. Det är ingen som vågar. Men var du inte rädd då? Nej, det är bara kvinnor som dör där. Förbannelsen gäller bara kvinnor. Det var därför vi tog med henne, eller hur? Ja. Här bodde det 2 mjölkpigor för 100 år sedan. Men blixten slog ner och båda brann upp. Kom! Vad ska du? Edvin, vänta då. Vad ska du? Edvin! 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 Här! Det var hejda dödskallen. Det är drävgryt. Vi kommer! Nej, det är inga fler benrester i revgrytet i alla fall. Du, den där scoutledaren. Hackvin. Hur är han? Han är konstig och sträng. Man får inte rymma. Man får verkligen inte vara på den här ön. Var har du din mamma och pappa då? De är i Kroatien. Men jag vill verkligen inte tillbaka till lägret. Här har vi något. Kom. Åh, jäklar. Kolla. Ja. Kaliber 22. Omantlad. Titta. Den svampa när den trängde igenom skallen. Och därför stannade den där sen. Var har vi resten av kroppen då? Ja, fråga det men. Det kan inte vara självmord då? Nej, för fan, det här är osamord. Ja, men oavsett vad det är så måste vi ändå söka av det ön. Då behöver vi mer folk. Ja, men jag får ta det med Toivonen här. Jag åker med dig. Absolut.
Hej då, Edin. Va? Vad menar du nu? Ja, men hans föräldrar de kommer imorgon. Det bästa är om han kvartar hos dig i natt. What? Va? Så det var därför du ringde mig? Nej, jag inte bara, men jag kan ju för fan ingenting om barn. Men varför skulle jag kunna någonting om barn? För att jag är kvinna, eller? Det är väl 1000 gånger lättare att han bor hos dig. Du bor ju precis bredvid honom, eller hur? Ja, tjena Toivonen, det är Bäckström. Vi behöver förstärkning för att vi har ett misstänkt mord här. Ja, kan du prata svenska så jag fattar vad du säger? Jag tror hon blev mördad. Du vet väl att det är vanligare med självmord än mord när det gäller skjutvapen? Tänk mordets motsatsen är bevisad. Är det Bäckström som har lärt dig det, eller? Han ska lära mig allt han kan, för det har han lovat mig. Mig med. Var är Nadja? Ja, hon är ju på semester fortfarande. Och alla andra här, vi skulle ju för fan få förstärkning. Det är nog jag. Hej, Olsson, ordningspolisen. Vad fan är det där? Det är korsbandet, så det är inre tjänst. Nu har inte jag jobbat med mordutredning här, men jag vill bara säga att det här ska bli riktigt kul, tycker jag. Ja, just ordet kul är det första man kommer att tänka på när man ska jobba med mord. Är det här förstärkningen en jävla krympling? Ja, vi skulle få fler så Toivonen. Ja, jag har ju rånet nu också, så... Jag skulle egentligen höra han scoutledaren Hakvin, men jag kommer inte in. Nej, och vem fan ska göra det då? Tjena. Oleszkiewicz, piketen. Jag skulle hjälpa till här. Toivonen! Ja, vi gör inga fler uttalanden i rånutredningen nu. Ni får... Ja, men sa vi inte att jag skulle få förstärkning? Och det har du fått? Ja, genom att du snor ankan och ger mig 2 jävla paralympier istället. Ja, det är ont om folk just nu. Ja, därför att de är på ditt jävla rån. Precis. Det är hett och därför är det prioriterat. Ankan kan bistå dig i månad tid. Jävla hattifnattare. Vad sa du? Jag sa att med det bevismaterial ni har så skulle fan mig Mumintrollet ha löst det där jävla rånet för länge sedan. Jag utreder ett mord. Ett mord. Eller självmord? Nej, men när det gäller skjutvapen så talar statistiken för självmord. Inte när det är en kvinna. Och hur vet ni att det är en Ja, kvinna? det ser du väl på skallen för fan. Är det första dagen på jobbet? Det utesluter inte självmord. Och några andra bevis har ni väl? Nej, och inget vapen fann vi heller. Jag menar, om det nu är självmord borde väl vapnet ligga kvar, eller hur? Om fyndplatsen är dödsplatsen, ja. Men det vet ni inte heller. Nej, inte förrän vi har fått undersöka ön. Men vänta nu. Ja, men jag har ju ingen personal. Ska jag skicka ut kryckgänget i skärgården? Ja, men du är ju världens bästa mordutredare. Kom på någon gång. Så vi vet inte om det var mord? Av ingångshålet så kan jag säga att det är ett närsittande skott, kanske påsittande. Vilket skulle tala för självmord. Om det inte vore för vinkeln. Vinkeln snett uppifrån talar mot självmord. Särskilt om det är ett gevär. Kulan är kanske den vanligaste kulan i världen. Salongsgevär, luftgevär, funnits i över 130 år. Så skallen, ja, den skulle kunna vara lika gammal. Så då vet vi inte heller vem det är.
Det är en kvinna. Hon är asiat och hon mördades. Hon sköts knästående, därav vinkeln. Skallens skick säger man att det var för 5 år sedan. Och hon var 35. Hon var dessutom otroligt vacker, men det är ju en subjektiv åsikt. Frågor på det? Ja, jag... Nej, inte du. Frågan lyder, vad heter hon? DNA-analysen från forensiska lär inte ge någon träff. Utan jag vill ha en lista på alla försvunna kvinnor i Sverige som stämmer in på signalementet. Den listan kommer för övrigt innehålla max 10 namn. Tjofläkt! Kom nu Edvin, så går du och jag käka. Det har vi förtjänat. Hur fan kunde han... Han är världens bästa, vet ni väl? Tjoflöjt! Men hur är det med det, Edvin? Du ser ut som du har kissat på dig eller något. Va? Jag drömde en mardröm om dödskallen. Okej. Ja, det kanske inte är så roligt alla gånger. Men vet du vad? Mardrömmar är egentligen bara en gåva, en present. Vad då? Ifrån din hjärna. Det är hjärnan som håller på natten och sorterar ut det som har hänt under dagen. Vad du har sett och hört och känt. Så det där är ju verkligen ingen farligt, ingenting du ska vara rädd för. Det ska du bara bejaka. Varför då? Tackar. Så, varför då? Jo, om vi låtsas att det här är dödskallen, eller ditt minne av dödskallen, som du ser klart och tydligt. Men sen kanske du vill gömma det och glömma det och snacka bort det. Och då så ändrar minnet form. Tjoflöjt. Smälter det? Ja, men om du sen plockar fram den där igen ur ditt undermedvetna. Då kan du kolla på den igen och du kan se saker och ting precis som de var. Eller du kanske kan se mer än vad du såg första gången. Du kan vrida och vända på den här så kanske du kan se saker som ingen annan kan se. Det är precis som en dröm fast man är vaken. Jag hittade också en mördad tjej i skogen en gång. När jag var som du. Men vi hittade aldrig mördaren. Du vet, Toivonen och de där andra, de håller bara på med det där jävla rånet. Det är bara pengar. Vi håller på med någonting mycket viktigare, Edvin. Vi håller på med en tjej som har blivit mördad. Och hon vill bara få rättvisa. Och de enda som kan hjälpa henne att få det just nu, det är du och jag. Kan jag också träna på det där undermedvetna och kanske bli lika bra som dig? Absolut. Eller, ja, nästan i alla fall. Men då får du inte vara rädd. Då måste man våga se sanningen som det är. Och det är inte så många som vågar det. Hur vet du att hon var snygg förresten? Vi kom aldrig fram till det. I min ålder så är alla tjejer under 40 snygga. Skål. Pappa! Edvin! Okej, det får det. Mycket stort tack. Vi hjälps åt här i livet. Ja, tack. Han har fått check. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är 9 namn, precis som han sa. Ha? Gubben är ju ett jävla geni. Jag har hört att han knäckt 99% av alla sina fall. Alla utom ett.
Och det liksom äter upp honom inifrån. Det är därför han är... Men då vill man ju också veta, vad var det som... Om vad då? Olsson? 2 S. Se där, ja. Man får gratulera. Och? Oleszkiewicz. 2 Z. Många jävla konsonanter kan man trycka in i ett efternamn egentligen? Ja, det är frågan det. 7. Lika många som Bäckström. Ja, då har jag listan här nu och det är 9 namn, precis som du sa. Okej. Jag har ett förslag. Att du kan kalla mig för Olsson också. Fast med 2 Z, alltså Olsson. Vill du kika på listan? Om du... Ja, men vad bra. Då kan väl ni ta och beta av listan här då, Olsson och Olsson. Hur kvinnorna försvann och framförallt... Varför? Bra det. Hej! Är Hartvin här någonstans? Där inne! Föräldrar idag vet ju inte hur man implementerar disciplin i uppfostran. De är desperata efter hjälp. Har du själv barn? Jag har korsat Atlanten 18 gånger, seglat runt jorden 2. Det är inget liv för en familj. Men om sommaren så är ju det här min familj. Edvin också. Uppställning, bryggan, 1 minut. Verkställ! Tempo! Det de gjorde mot Edvin var självklart fel. Men du ska komma ihåg att det var han själv som ville bli landsatt och han var där i högst 2 timmar. Helt ensam. Han mår väl bra? Nej, Edvin mår bra. Det är inte det här handlar om. Och inte dig heller. Jag ville bara höra dig rent upplysningsvis. Ja, det brukar ju heta så. Jag är jurist. Men det visste du säkert redan. Utöver det så vet jag ingenting. Är det mycket folk som besöker Ofärdsön? Nej, jag ser aldrig några båtar där ute. Är det den där förbannelsen? Uppställning! Förbannelsen, ja. Det var den som gjorde att vi fick ha en för oss själva. Ofärdsön var ju vårt äventyrsland när jag var scout. Skattjakter och lägereldar och segla hela dagarna. Ja, du vet. Nej, segling är verkligen inte min grej. Va? Då måste du ju följa med ut någon gång. Så det blir ändring på den saken. Nej, jag har rätt mycket i jobbet. Får jag fråga en sak? När var du själv senast på ön? Det var länge sedan. Apropå jobbet, plikten kallar. Okej, flytvästar på. En tummelplats för onda krafter är denna ö. Ett djävulens verk var den blick som ej svingades från skyn, men från helvetets brinnande svavelgrottor. Ida och Kerstin, de tvenne olyckliga mjölkpigorna, vore gudfruktiga och flitiga. Ingen skuld skall på någon av dem falla för den ofärd som alltjämt hemsöker ön. Ofärdsön. Vad var hon hette? Mimi Röndahl. Vi träffades i Bangkok 2008 och så gifte vi oss året därpå. 2008, då var hon 25, va? Hur gammal var du då? Ja, vi träffades alltså inte på någon bar. Hon var inte sån. Vi jobbade på hotell. Och sen så var det bara klick. Och vi slet hund för att få igång det här stället. Ja. Och så försvann hon bara. Och du har fortfarande ingen aning om vad som hände henne? Varför frågar ni det nu? Har ni börjat leta efter henne igen? Det kan vi tyvärr inte säga.
Skulle ni ha börjat leta efter den igen? Ja, det kan vi tyvärr inte säga. Karl! Luktar gott. Ja. Världens bästa mordutredare, Evert Bäckström. Och vår stjärnadvokat Thomas Eriksson. Hur stor chans är det att rånarna hamnar bakom lås och bom? Ja, nu finns det ju väldigt lite statistik att luta sig mot då antalet rån av värdetransport har minskat ganska betydligt. Min mening så borde väl det här buset ha gripits för länge sedan med tanke på de resurser som läggs ner. Som jag sa. Och med tanke på de bevis som rånarna lämnar efter sig. Lite generande här tycker jag. Jaha, så du är alltså missnöjd med polisens arbete så här långt? Ja, alltså insatsen måste ju stå i proportion till brottets allvarsgrad. Det är ju inte mord vi pysslar med här. De lägger ner massor med resurser och ingenting händer. Det är lite hattifnattigt kan man säga. Ja, kan du utveckla? Ja, man jobbar fel. Man betar av gamla förbrytare och gamla brott medan det är ganska solklart att det här är ett nytt rånargäng. Man måste göra jobbet ut och leta. Ja, hur då leta? Ja, till att börja med så är ju förmodligen rånarna helt blåa i facet eftersom väktaren sprängde färgkassetten. Så att det är väl bara ut och leta rånarsmurf helt enkelt. Ja, vi ska höra vad polischef Pentti Toivonen har att säga om detta. Ja, vi har en tydlig riktning i vårt arbete, men på grund av spaningstekniska skäl så kan vi inte gå in på det. Mm. Men hur nära är ni ett gripande? Av spaningstekniska skäl så kan jag inte gå in på det, men vi är tacksamma för alla tips vi kan få. Men det där blev väl bra, eller? Mm. Du kan få ett litet tips av mig, Toivonen. Titta på spaning. Ja, hallå, hej. Ursäkta att jag stör så här sent. Vad heter den där skitjobbiga åklagaren på ekoroten? Vass, ja. Var det så att hon ville gå över till mord? Ja, jag tror att jag skulle ha någonting åt henne. Bäckströms. Så där, tackar. Så ja, nu kan vi köra. Autograf. Himla gulligt. Tacka hästen. Ja, tyckte väl jag kände igen gnägget. Hallå, vakt, kan ni slänga ut den här gamla antikhandlaren här? Han stör. Väcka hästen, det är ett lömskt djur ska du veta som förvrider sinnet på sina offer och drar ner dem i fördärvet. Gustav Gesson Henning, du kanske har sett det på TV? Ja. Antikhandlarna. Det kan ja. Om du ändå är här och stör så kan väl du ta... Stör? Ja, du stör. Kan du göra lite nytta? Kan du kolla upp den där hjälpen åt mig? Hackvin Furehjelm. Scout. Ja, det är ju dina kretsar. Ajöken. Ajöken på dig du. Jaha, nu har vi inget papper. Men skriv här på den. Är det sant att du alltid har pistolen på dig? Vad fan håller du på med egentligen? Vänta lite. Halloj. Vad är problemet? Jag såg det på TV, du pissade på mig. Nej. Den här hattifnatt-utredningen som du sitter och babblar om i TV är lika mycket min som Toivonens. Jag sliter med den fullt ut medan han är upptagen med media. Den betyder något för mig. Är det så jävla svårt att förstå? Alltså, du får inte ta det här personligt. Chilla lite. Skitstövel. Ja, men vad fan, vi är ju ett team här som försöker lösa allting efter bästa förmåga. Eller hur? Och du är jätteviktig för den här utredningen. Var det där någon slags tafflig ursäkt eller? Ja, på grund av spaningstekniska skäl så kan jag ju varken Jag klarar av att sköta båda utredningarna. Jag kan jävligt mycket mer än vad både du och Toivonen tror om mig. Förhör med scoutledare Hakving.
Det var som fan. Om du vill veta något om rånet så har vi flera spår. Det kan vara ett insiderjobb. Och Nadia är tillbaka förresten. Nadia. Здравствуйте. Здравствуйте, уважаемый комиссар. Бэкстром. Välkommen. Var har du varit? Kom med mig. Kom. Nadia, du är en liten pärla. Och den här kall och god. Vad heter den? Beres? Березовая водочка. Björkskogens vodka. Mitt hemlands själ. Tappat på butelj. Hur är det med skallen? Skallen? Jo tack, det är bara bra. Det är värre med andra. Vi saknar identitet. Vi saknar alla andra kroppsdelar. Vi saknar mordplats. Vi saknar mordvapen. Vi saknar gärningsman. Vi saknar motiv. Och enligt Toivonen så saknar vi också brottsrubricering. Men det vi har saknat mest är väl Sveriges bästa kriminalanalytiker, Skål Nadia. На здоровье. Na zdravia. Oj, här var det trevligt. Peter, får jag bjuda på... Nej, jag tror jag väntar. Här, DNA-rapporten från NFC har kommit nu. Ja, nu där får du kolla i registret. Bäckström, med tanke på vad resten av kroppen kan ha tagit vägen. Om nu inte den heller var nergrävd. Titta, här förstår du. Här är huset där mjölkpigorna bodde. Runt omkring så betar korna. Men var fan förvarade de mjölken någonstans? Så att den inte surna innan drängen kom och hämta. Du tänker på någon jordkällare eller? Ja, eller uthus. Eller något litet svalt som kanske inte är utsatt på kartan. Ja, du får åka ut och kolla. Ja. Litet och svalt, var det han sa. Bäckström, får jag ett ord med dig? Nu, Torbjörn, jag hinner inte nu. Jag måste faktiskt rusa i... Ja, bra där Niemi. Båten väntar. Vadå, ska du med? Nej, jag såg dig på TV igår. Ja, vad kul. Det går repris ikväll om du känner sugen. Ja, jag vet inte. Vad fan är det som säger att de förvarar mjölken just här? Ja, det var ju här korna gick och betade ju. Ja, men det var för fan inte korna som skulle ha mjölken. Va? Vi letar på fel ställe. Hon kanske inte sköts här på ön. Hon kanske bara gömdes här. Ska man gömma en kropp så vill man ju knappast släpa den längre än 100 meter. Och är man sen en mjölkdräng som ska bära mjölkkannor, då vill man väl förmodligen släpa kortare än så. Jo, men vart någonstans? Va? I riktning mot ängen för fan. Kom igen. En kulle? Får låna det. Jävla helvete. Det är något skit här. Ja, du. Hon har ju knappast krupit in där självmant och tagit livet av sig. Och inte har varit 100 år sedan heller. Titta. Ja, du Bäckström. Nu har du ditt mordfall. Har du tvivlat?
Vass? Nej. Ja. Det låter intressant. Så då slår vi väl fast att hon blev mördad. Japp. Kroppen gömdes sen i jordkällan här nere. Skallen förflyttades vid ett senare tillfälle, förmodligen av någon räv eller något liknande. Som har grävt sig in. Och påsen här, den är från 2004. Och då den knappast hamnar i jordkällan efter kroppen så kan jag säga att mordet skedde för max 15 år sedan. Vi hittar även resten av en båttamp. Allt är naturligtvis skickat till forensiska, men troligtvis har påsen knutits runt skallen för att undvika blodspill. Ja, just det. Analysen av kraniet, det gav ju också att det är en kvinna från Sydostasien. Och ja, hon är 35 år. Plus minus 5 år. Ja du Olsson, kan du suga på lite. Hur går det med namnlistorna? Vi hade 9 namn. 6 av dem fanns i DNA-registret, men ingen matchning med skallen. Så 3 kvinnor kvar. Då är det Pham Kim An från Vietnam. Bonsri Somluk och Mimmi Eng Röndahl från Thailand. Alla de här 3 är anmälda försvunna av sina svenska män. Och det var väl en som verkade lite skumma. En Gerhard Röndahl som har en Har vi några tandkort på de här 3 eller något annat? Hur ser det ut? Nej. Då får vi kontakta deras hemländer och se om de har tandkort. Eller DNA-profiler. Ja, bra. Bara mer? Ja, jag har en sak. Jag har bakat bullar ifall någon vill ha. Tyckte att det kunde vara trevligt. Jag tänkte att vi kunde turas om. Det är väl en jättefin gest. Ja. Nej, jag tyckte det är bra. Jag hatar kanel. Jag tar gärna en. Jag måste dra nu. Rånet kallar. Ja, då ska du fan inte ha någon bulle. Då tar jag din också. Lycka till. Tack. Tack, tack. Var börjar vi? Jag har uppgifter utomlands utan kontakter. Det är ett helvete. Men jag har en kompis, Leif på Noa, som varit sambandspolis i Bangkok. Jag börjar där. Bra. Tack för bullen. Varsågod. Att verka utan att synas. Det är Furuhjälmarnas motto. Och lille scoutledare? Smygfascist, helt klart. Och det är Österrike, på internat. Deltog i högerextrema läger med fadern. Militär, sedermera verksam inom vapenindustrin. Rika som troll är de i alla fall. Allihop. Skål. Men vad fan gör han på ett scoutläger? Inte det för pengar i alla fall. Haakvin Furuhjelm har inte haft ett enda lönejobb sedan han tog juristexamen. Segling för hela slanten. I Sydostasien, förmodar jag. Ja, och hur visste du det? Men vi vet inte om han har gjort något. Vad han än gör, så gör han det där ingen kan se det. Att verka utan att synas. Leif, berätta. Va? Det kan inte vara möjligt. Vad fan håller du på med? Hej, jag Va? heter... Ge fan i att fippla med min utredning. Vad fan håller du på med? Nej, men gud, ta det lugnt. Ge fan i mina papper. Vem är du? Vad gör du här? Vass heter jag. Vem är du? Jag är biträdande chefsåklagare och Toivonen bad mig leda den här utredningen.
Nu är det så att jag behöver ingen åklagare ännu. Det är åt helvete för tidigt. Jaha, Ja. är det inte fråga om en mord? Ja, vad är det som händer här? Ja, jag trodde jag skulle leda en mordutredning, men är det ett mord eller inte? Det är klart som fan att det är ett mord. Nej, Bäckström. Det är inte mord. Inte självmord heller. Jag fattar själv ingenting. Jag fick en DNA-matchning från Noah. Jaha, okej. Och? Jidi Kunchai, född 2 maj 1973, Bangkok, Thailand. Jaha, bra. Se där, då har vi ett namn åtminstone. Och ett problem. Varför då? För Jidi kan varken ha blivit skjuten eller gömd på ön. För hon dog i tsunami för 15 år sedan, tusentals mil härifrån. Tsunamin? Nej, det är omöjligt. Jo, man kan ju inte gärna dö 2 gånger. Eller hur, Bäckström? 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 Enligt enkemannen Daniel Jonssons vittnesmål så hittades alltså Jidi död dagen efter tsunamin. Frågan är alltså... Vem fan är kvinnan på ofärdsön med ett kulhål i huvudet? We have a complicated case here. It's about the tsunami 2004. Hur väl känner du Bäckström egentligen? Det är en lat och korrupt jävel som inte borde få vara polis och absolut inte sitta och babbla massa skit i tv. Toivonen, du får ta bort den där kärringen nu. Du kan ju inte mena att den där nollan ska vara med och lösa århundradets mordmysterium. Med Bäckström borta ligger hela den här avdelningen öppen för dig. Var det där när tsunamin kom? Känns det som om hon skulle ha dött 2 gånger?